Hallå där, Skoffert här. Jag tänkte att vi ska ta och bygga klart det här huset idag. Jag höll ju på med de här gluggarna i taket här och kom fram till nu att jag ska nog ta och göra bara en glugg på varje sida istället. Så att det får bli tre i bredd så här. Får se om vi kan få till det på ett bra sätt. Ska vi göra så där istället. Och då är frågan, nej, här uppe bryr jag mig inte om hur det ser ut inuti, för där ska man inte vara i alla fall sen. Så där, då är frågan om man ska ta och göra en. Nej, jag skulle vilja ha en sån där grej där. Där. Och sen vill jag nog ha. Om jag ska bygga ut. Så långt är frågan. Nej, det blir inte bra. Här blir inte bra det. Frågan är om man ska runda av den här lite grann. Med en sån istället. Hoppsan, hoppsan. Då skulle man kunna skippa den där. Ja, nu är det lite avrundat så. Hur blir det om man slänger upp så där då? Och då måste det ju bli att den där ska vara en sån också. Och den där med. Och den där ska inte vara en sån, det ska vara en. Hur ska jag få till det där? Så. Och den där blev fel. Där. Ja, men det ser ju skapligt ut. Nu ska vi slänga upp glas lite längre in då. Vi söker på glas. Nej, men det hade ja, jag ska ha glaspanes istället. Lägger den där. Sen så kan vi flyga runt. Och vi sätter den här istället. För sätter jag den här inne, då blir det liksom. Det blir inte bra. Jag kan titta hur det ser ut då. Om jag sätter. Det blir sådana här. Det blir som lufthål där. Och lite mer lys, tack. Så det får bli här inne. Så. Då ska vi väl designa om det här taket så det blir likadant som på andra sidan. Om vi kan lyckas få till det så det blir någorlunda symmetriskt. Symmetriskt heter det inte. Vad ska vi se här. Det är mitten och det är en hel sån där. Oj, vad mycket musik där. Jag har ju glömt att ändra det. Jag spelade ju på 1.7 förut och då måste man ju hålla på att ändra. Där kanske man ska ha ett block till. Det är frågan. Vi ser. Det där är mitten och sen är det 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mitten blir där. Mitten och sen 1, 2, 3. Så den där ska ju vara exakt som den här fast. Ska vi göra så och så då då. Och sen ska vi ha in en sån här där. Ja, vi gör så länge. Och då måste vi ta bort. Jag ska titta efter här. För här är det ju. Åh, väggen går ut ett steg längre där. Det blir inte bra där heller. Frågan om jag ska flytta ut den ett steg då. Strunta i att mitten blir. Inte rakt över det där. Så här i efterhand så kanske jag skulle ha designat det så att alla de här var ett steg åt höger och sen. Ja, men det är för sent. Nej, det får bli fel helt enkelt. Det kan inte hjälpas. När man inte kan bestämma hur brett huset ska vara, eller jag kunde ha bestämt det så att det blev smalare, men.
Jag vill ju utnyttja hela tomten här. Så får se om det blir något mer tomt härifrån, så kanske jag ändrar på det då. Eller gör ett annan. Tänker efter lite mer symmetri då. Beror på hur stor tomten är och var den är och sådär. Och nu regnar det igen. Det är hopplöst också. Ja, vi kör på ändå. Och nu ska vi se här. Jag ska ha en rad upp längst ut där då. Och den ska börja. Nej, sluta. Den ska börja direkt här. Ja, just det. Vi tar bort alltihop det där. Där ska den börja. Och sen blir det så och så. Och inte där. Ja, nej, men jag fixar den här sidan så återkommer jag sen helt enkelt. Ja, så här blev det alltså. Så att nu är det symmetriskt, eller de ser likadana ut båda två här. Och sen så gjorde jag i mitten här, fick det bli liksom hela steg istället. Och då, ja, det blir liksom så att det, den här nedre delen av varje trappsteg är ett halvt upp där och där och så lika där, där dit. Jag skulle vilja haft en liksom en fjärdedels, en halv, eller göra det här som en trapp liksom. Men det går inte att sätta en trapp där liksom. Det går ju inte. Det hade varit ännu snyggare, men nu får det bli så här. Så, och sen har jag börjat göra taket. Jag tänker nog att jag gör platt hela vägen bort här. Dels för att det ska bli klart någon gång. Men sen också tänker jag att om någon får den här tomten att bygga på, så hoppas jag att de bygger ett någorlunda likadant hus. Och då tror jag det passar bra om det inte är lutande på sidorna. Och kanske likadant på baksidan här. Bygger någon ett sånt här till, då är det lite värre. Men det får duga. Så att jag tar och fortsätter. Jag ska se, tre klarar jag väl av. En, två, tre. Ja. Fortsätter att bygga runt väggarna här, så återkommer jag när jag har gjort det. Så där, då är jag nästan klar. Men jag tänkte ändra mig. Jag ska prova att göra snedlutande, snett tak upp här. För det blir väldigt klossaktigt och konstigt. Här får det vara så det är. Kanske att jag gör något speciellt över balkongdelen här förresten. Om man fortsätter med den där väggen. Där först. Jag ska testa det här. Bara att man gör en liten... Ja, det får jag ta sen förresten. Jag måste göra trapporna här först. Nu ska vi se. Då var det, började jag direkt där med en trappdel. Så vi börjar här ute. Och sätter upp den där. Och sen så. Och sen en, två, tre. Där, där och där och där. Så. Och sen måste vi byta ut de här. De där. Men jag tyckte jag sänkte volymen. Vad är det? 8%. 2%. Jag vill höra lite, men jag vill inte bli överröstad. Så där. Jo, det har jag inte sagt. Jag ska ju... Och nu ringer telefonen. Jag tror faktiskt... Jag berättar efteråt vem det är. Jaha, ni får ursäkta där. Det var alltså P3 som ringde mig. Och ville intervjua mig lite grann angående just Blockholm som jag bygger på här. Och det var direkt sändning. Så att om ni missade det så finns det säkert att titta på eller lyssna på deras hemsida. Eller i app eller något sånt där. Jag kanske länkar den någonstans här om jag hittar den sen. Får vi se. Och de ringde mig därför att
den här servern, de ska ju göra, eller har gjort, en utställning på Skeppsholmen i Arkitektur- och Designcentrum, tror jag det heter. Ja, som är öppen för allmänheten. Och ikväll så är det, nu blir det mörkt här, är det liksom premiär för inbjudna gäster. Och jag är inbjuden dit också. Så att jag ska få se en hel, eller jag vet inte hur många, om det är 10 byggnader eller någonting, som är då byggda i skala 1-5. Så att varje sån här block, som i verkligheten, men i spelet så är det 1 meter, ett sånt här block. Så att det här huset är alltså, ska vi se här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 block högt. Eller block, och det är alltså 36 meter högt också då. Så det är inte riktigt möjligt att göra det i skala 1-1, som då skulle bli 36 meter. Så då har de gjort det i skala 1-5, så då blir det bara, ja, knappt 10 meter. Någonting sånt där. Och nu ska vi se, jag fick något meddelande här också. Det var en kompis som hade hört mig på radion. Ursäkta att jag stör. Jag ska stänga av ljudet på den där igen nu. För nu har de ju ringt. Jag visste att de skulle ringa, men jag visste inte att de skulle ringa precis då. Ja, så att ska vi se här. Ska bygga vidare här. Och här får vi ta bort det. Tänkte ju fel. Som vanligt, det är typiskt mig. Vad sa vi nu då? Jo, så att varje, om de gör ett hus som är 10 meter högt, så blir det i verkligheten, i den här skalan, så blir det bara 2 meter högt, va? För varje block är 20 centimeter, ja, just det. Så ja, det blir en bra känsla i alla fall. Jag tror det blir spännande att se. Men nog om det. Nu ska vi bygga färdigt här, tänkte jag. Och så där. Sen får vi ta och fixa något block här. Där måste det vara ett block, och där, och där, och där, och där. Det blir inte riktigt samma sätt som jag gjorde på framsidan. Utan det får bli anpassat efter hur huset ser ut på den här sidan. Så, och sen sätter vi dit block. Jag kommer fastna här inne snart. Där, och där, och där, och där, och sen kan jag ju förbereda, det blir ju där och där också. För den här kommer det bli så, så och så. Så blir det där och där. Och nu ska vi se här. Den ska vara där. Ha ett helt block istället. Där. Nej, ett helt block så jag. Där. Där. Så. Men ja. Ska vi ta en liten paus till, eller? Nej, det är så lite kvar nu. Så att det här, det går snabbt, tror jag. Det är bara att bygga på det sista. Och så blir det mörkt. Jag tror ju att det ska gå att göra en inställning så att det aldrig blir, ska vi se, det där blev jättefel. Så att det inte blir mörkt, utan att dag hela tiden, det kanske vore någonting för dem att titta på. Höra med deras ansvariga. Och kanske till och med stänga av regnet, eftersom det är en sån här byggserver. Det är skillnad på en server där man ska göra överlevnad och allt sånt där. Liksom, då är det klart att man vill ha monster och sånt. Men här är ju monstren avstängda i alla fall. Och det är vi glada för. Tänkte om man skulle komma, man bygger ett jättefint hus och sen så kommer en creeper och springer upp där. Det vore ganska illa. Då ska vi se. Och så
Där ska vi ha bort dem där. Och sen ska vi ha en sån. Och så där. Och här också. Då är frågan hur jag ska göra med balkongen här nu då. Ska vi göra ett... jag får inte bygga utanför här. Där får jag inte bygga. Så det får bli så där. Och... så där. Och så... så där då. Och allra helst skulle jag haft... men... så. Jag ska testa om det går att få till det här på något bra sätt. Där kommer jag åt. Så. Lite konstigt, men... det får nog bli så, tror jag. Eller ska man snedställa det där upp, kanske? Testa får vi se. Det kan ju inte bli mer än konstigt. Så ska det inte vara, utan vi ska ha ett helt block först. Eftersom det där är... nej. Oj, det var inte meningen. Nej, den där ska jag gå upp igen också. Strunt samma hur det ser ut inuti. Och nu regnar det igen, så nu kan vi inte se hur det blir. Men ja, jag tror att jag är nöjd. Jag ska gå in och kolla på toaletten förresten. Vi ska testa, jag lovade någon i kommentarerna här förra avsnittet att vi skulle testa med en sån här trapdoor. Inne på en toalett. Nej, så det skulle jag inte göra. Kopiera den där och sätta dit den. Jag tänkte att jag skulle trycka på knappen, men det går inte att göra. Så jag länge har en tavla där. Det var lite synd. Annars är det lite kul. Men vem vill ha hål i toalettlocket liksom? I och för sig, byter jag texture pack så kan vi ha något som inte är sånt. Men nej, vi kör på där det var. Om jag kommer ihåg. Nej, mät heter det inte. Matta tänkte jag skriva. Jag tror det var den där, eller var det den mörkare? Jag provar den mörkare, får vi se. Så. Ah, ja. Där hade jag sån. Nej, men det får väl anse... som att det här är klart. Vi ska sätta in en knapp där också. Och där ska vi ha en knapp. Då kopierar vi den knappen. Där. Där. Och där. Sen kan vi lite snabbt flyga upp och kolla hur det ser ut här uppe nu då. Och lite mer ljus. För jag tror det höll på att mörkna. Ja, just det. De kan vi ta bort. Men här uppe ska ju ingen vara så att... det där var dumt, för den här måste jag sätta utifrån. Eller hur? Nej, det var ett sånt block. Då så. Och regnar det in. Så. Här uppe kan någon få göra en vindsvåning någon annan gång. Men för vi har inte gjort trappen upp alls här, utan den slutar. Jo, vi har gjort en trapp. Ska vi göra en vindsvåning?
Nej, vi skippar det. Vi gör så här. Fast det behöver vara... Där kan jag inte sätta någon. Ja, det får bli så här. Så kan man göra någon dekoration här uppe kanske. Nej, jag är nöjd. Det får duga. Ska jag bara sätta igen taket här. Jag tyckte jag tryckte så. Och här inne ser det bra ut. Här inne ser det också bra ut. Nästan. Inga knappar. Det är viktiga detaljer faktiskt. Men släpp in mig. Där är det knappar. Och det ser bra ut i övrigt. Och det ser bra ut. Ja, det här är inte riktigt bra, men det får duga. Så då. Men då anser vi att det här är klara, så det här huset är definitivt inte med. Där har en dörr som saknades också. På server eller på uppbyggnaden. Men vi får se om det förra huset är. Nej, jag tror det är tveksamt. Det är så många hus som har byggts som är mycket bättre än det här. Och roligare och så. Men jag är nöjd med den här. Den påminner om hur det ser ut i verkligheten. Inte alls exakt, men lite grann av känslan där som det var. Så att jag får tacka att ni har hängt med på det här husbygget, så får vi se om jag får en tomt till att bygga på. Ja, det här ser väl skapligt ut, va? Det är bara det här som ser lite konstigt ut. Där ska vi då istället sätta så där. Man skulle kunna göra en testa en sak bara. Jag kommer på nya idéer hela tiden. Sån här konstig grej. Jag vet inte riktigt. Vi kör rakt. Det får bli så. Ja, nej, men ni får ha det så bra, så hörs vi antingen här eller i något annat avsnitt. Ha det bra. Hej!